Vi har lyckats knyta an ambulansens arbete i triagering och sådana saker och kunnat koppla det mot Averia då. Gör att vi får ju ett sammanhållet förlopp för patienten från egentligen hemmet där man påbörjar en triagering i ambulansen och det arbete man lägger ner där. Så personalen på akuten kan ju följa vad som har hänt med patienten i ambulansen också. Samarbetet mellan oss på akuten och ambulanspersonalen har blivit betydligt bättre. Och då får vi ju redan från start en sammanhållen vårdkedja, vilket också är en viktig patientsäkerhetsfråga. Det som använder systemet är ju sjuksköterskor, undersköterskor, läkare på akuten. Bakjourer som finns på annat ställe kommer ju åt det också bara via en dator. Vi har våra verksamhetschefer, sekreterare, enhetschefer. Alla använder systemet ur olika synpunkter. Beslutsmässigt så är det mer effektivt. Framförallt också för att jag så tydligt ser exempelvis vitalparametrar på patienter. Ligger de lågt i blodtryck, hög puls, rapporteras att de har kraftig smärta och sånt. Så det är lättare att komma fram till vilken exakt åtgärd ska göras. Det ger en bättre överblick och det går nog att komma lite snabbare till beslut. Averian gör ju att man har ju allting på samma plats, det vill säga datorn. Man blir ju mer effektiv. Det minskar ju stressen med att man ska gå och leta massa journaler som är på villovägar. Du har ju kontroll på patienten mer, man har allting i Averian, alla provsvar. Du har röntgensvar, du har då den här påminnelsefunktionen. Så det gör ju att man upplever att man är på arbetet och verkligen arbetar med det vi ska, och det vill säga våra patienter. Jag behöver inte gå iväg och fråga personer var är den patienten, har ni gjort det här behöver tas, det här behöver göras, utan jag har den överblicken rent genom att bara titta på datorn på Averia, systemet i sig. Vi har ju tidigare haft pappersjournal och det ser jag en ganska stor skillnad i att alla har tillgång till systemet vid varje givet tillfälle. För den tiden som tidigare gick åt att springa och leta det där pappret, den kan man ju nu istället utnyttja till att verkligen dokumentera. Och det är ju för mig en viktig patientsäkerhetsfråga att dokumentationen finns tillgänglig hela tiden. Innan när vi hade pappersjournal, då var det ju så att den var ju aldrig på plats och vi fick vänta och leta på den. Och då gjorde jag en liten studie på det. Och den lilla studien sa att läkare söker den här journalen ungefär 3 minuter per patient och sjuksköterskor och undersköterskor ungefär 6 minuter per patient. Och det är många minuter per dag som man bara i ren frustration letar den här journalen. När man jobbar som samordningssjuksköterska, när man ska ha hela ansvaret för hela akuten, då är det jättebra att ha den här översikten, alltså på hela avdelningen. Och man kan så snabbt komma åt alla funktioner. En stor fördel med Averia är ju att man snabbt får en överblick på när provsvar är klara. När man har röntgensvar och sånt. Så att man behöver inte gå in i röntgenmodulerna, man behöver inte gå in i provsvarslistor förrän man faktiskt ser att man har provsvar. Och då har man möjlighet då att exempelvis gå och bedöma en patient som nyss har kommit in. Istället för att jag ska sitta och vänta på provsvar och kolla. Så att det minskar ju tiden patienter behöver vänta och att jag faktiskt hinner bedöma fler patienter på samma tid jämfört med förut. Så det är klart, produktiviteten ökar och de här tidstjuvarna som vi hela tiden jobbar med att förminska, de eliminerar vi ju genom det här. Vi har tillgång hela tiden. Vi har fått en ökad patientsäkerhet, vi har fått ett bättre flyt, alltså vi kan se bättre var patienten befinner sig. Vi har mer överskådligt helt enkelt. Och dokumentationen har ökat enormt. Jag kan säga att det går inte att jämföra mot tidigare.
Jag kollar över hur många patienter som kommer per dag, vilka timmar de kommer in. Och jag kan ta fram då statistik över dagen, över en vecka, över en månad eller över ett år. Och få fram en kurva på hur våra flöden ser ut. Egentligen utifrån det man vet om sin verksamhet. Det är ju egentligen det man kan styra utifrån. Och ju mer man vet, desto bättre förutsättningar har man ju liksom att göra en riktigt bra verksamhet. Jag har bättre kontroll, ett bättre arbetsflöde. Bättre struktur. Och sen är det patientsäkerheten, tycker jag. Vi har fått ett ordentligt uppsving. Absolut.